Vem är du? Jag är araben. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag redan. Är du beredd? Min kropp är beredd, men inte jag själv. Vänta ett ögonblick. Så säger ni alla, men jag lämnar inga uppskov. Jag sväljer ju hetsocker. Hur vet du det? Jag har sett det på morgonen och hört dig visa. Jag är verkligen ganska skicklig hetsockerspelare. Du kan inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela hetsocker med mig? Det är min sak. Det har du rätt i. Villkoret är att jag får bli arab. Vinner jag så blir jag arab. Okej. Dags. Fy fan vad sitter jag blir. Yes, you won! Fan, skitspel!